välkomna till Kripper. Idag ska vi köra lite Wingman. Som är något nytt game mode i CS. Eller nytt är det inte, men jag fick reda på det här nyss. Med mig har jag ingen mindre än, ingen aning, Botwalt. Trevligt. Nej, det är shortast. Det är alltså komp fast 2-2. På det här. Men nu behöver du inte värma upp mer. Har du nog mer eller? Höja sensen lite, för jag är van att spela kom nu och det blir helt fuckat. Kan man köra då? M49, M56, 9. Kanske blir bra. Mycket trevligare. Hello. Hello, sir. A or B? Okej. Nice. Nice one. Så det är alltså små banor på en liten sajt. Jag tycker det här är skitfränt. Kul att de kommer med något nytt någon gång. Eller ja. Ja. Det är väl ändå från 2012 där jag var spelade. Sensan var inte. Sensan var inte riktigt. Jag vet inte, den här bomben känns lite onödig. Vi diglar de jävlarna. Den är väl rolig om man spelar med någon man känner, givetvis. Flashbang! Oh my god, I'm sorry. Nice try, var det ju fan inte. Jag tänkte varför ska man inte köpa kit, men det är ju för fan. Det kan ju bero på att jag är T. Men snälla! One on sight. Minus 64.
verkar gå förlorade här. Jag spelar nyss in en video här. Då spelar jag med en ryss. Och jag tyckte videon var rolig, så jag höll på att drema för ryssar är ju som de är och sådär. Men sen kunde jag inte lägga in det i Vegas, för jag hade ändrat till 120 fps. Så det var bara en ljudfil av någon konstig anledning. That's the way you do it. Bam, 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 bam. We will be victorious. What the fuck, you fucking cheater. Oh. We will make them cry. I'm throwing smoke. Fan tänkte jag med den där? Nej, så såg jag mig. Nej, jag är ju sämst på det här. Tumma ner. Nej, ja, det får ni om ni tycker det är dåligt. Men förhoppningsvis så gillar jag den här klippen. Jag har ju ett mål med, ja, det är ju kört ändå, men oh my god, I'm so sorry. I suck at this game. Men hur jävla kärringaktigt är det? Hur fan ska jag för fan inte köra med AVP? Det är ju för fan fusk. Let's go, let's go. Jag tror att han kommer här. Good half. Good half, my friends. Men alltså den här, jag tycker det här är riktigt kul faktiskt. Riktigt roligt. Guy mode här va. Kör han digel direkt? Coolt, han är det också. Let's get this done. Ska digla de jävlarna i hubba. Luring. Pum upp för digelkungen. Nice. Nice price. Jag åt fågelbajs. Jag kör med sju. Jag springer in med mig sju. Let's go. Det här va? LOL-kripper! LOL-kripper, you suck! Nice.
Oh, vad otäckt. Är det först till 8 eller är det först till 7 eller vad fan är det? Det är ro med någonting. Cyrex, god. Bara rushar in med den här. Oh my god. Oh my god. Jag fick ju den där kniven i alla fall. Slash bash. This is what you trade for. Bring down smoke. Ska jag visa en gammal smoke eller när jag gick till skolan? GG. Så där gör man kripper. Så där tar man över en sajt. Lite för lätt där för mig. Jag tror jag borde spela in en guld Elite Nova eller något. Last round, let's do this. Ranks. Global. Wallhack, jajamän, jag kör med wallhack. Jag ser alla. This is gonna be on YouTube, so you can watch my channel and watch the wallhack. Ja, vad tyckte du om det här? Jag fick en låda. Jag vill inte ha en jävla låda. Men ja, tack för att ni har kollat. Vill ni se mer av det får ni gärna tumme upp. Och så får ni trycka på prenumerera. Nu är det bara fyra dagar kvar på mitt mål att få 50 prenumeranter innan 1 december. Så in och prenumerera. Och ja, det var väl allt för mig. Ha det bra. Hej!